Hej och välkommen tillbaka till en ny video med Halloweenpyssel här på kanalen. Idag så tänkte jag visa hur jag vek den här pumpan. Och för att göra en pumpa så behöver man ett kvadratiskt papper. Och jag började med att vika pappret på diagonalen. Och när jag hade gjort det så vek jag liksom pappret på mitten. Och nu så blev det här pappret lite grann åt fel håll för mig. Så jag vred det liksom så att det ska bli lite lättare. För att nu ska vi göra det som kommer vara svårast med hela pumpan. Jag vecklade nu upp den här vikningen som jag gjorde sist. Och sen öppnade jag liksom upp den lite grann så att det blev som ett hål i pappret. Och det här ska man sen liksom platta till så att pappret blir åt andra hållet. Och nu när jag gjort den här tillplattningen så vände jag på pappret och sen ska jag göra på precis samma sätt igen. Så jag vecklade liksom upp den här spetsen nu på vänster sida så att det blev som en liten öppning och sen så plattade jag till det. Och om man nu har fått de här lite svårare stegen rätt så har man liksom en fyrkant och inuti fyrkanten så ser det så här veckigt ut. Och nu ska vi vika in vänster och höger hörn mot mitten, precis typ som när man gör ett flygplan. Men på båda sidorna har vi liksom två pappersbitar och jag kommer bara arbeta med den övre pappersbiten. Så jag började med att liksom vika in de övre hörnen mot mitten. Och nu när jag har vikt in båda sidorna så ska vi göra en liten förändring. De här invikta flärparna ska inte synas, så jag kommer liksom veckla upp dem och sen vika in dem inåt så att de döljs under pappret. Och då viker jag liksom ändå i samma veck som jag vek först. Och nu ska vi göra på ett ganska så liknande sätt på den övre delen av pumpan. Men den här gången kommer inte vi vika in hörnen ända in mot mittsträcket utan vi viker bara typ halvvägs. Och precis som sist så vill inte vi att de här två pappersvecken ska vara framåt utan de ska döljas. Så jag vek upp igen och vek in det bakåt, men jag vek liksom i samma streck som förra gången. Och om man nu har gjort rätt så har man liksom som en liten diamant kan man väl säga på pappret. Och det vi ska göra nu är att vända på allting och sen göra en liten grej på baksidan. Baksidan ser ju ut som en fyrkant och det enda vi ska göra är att vika in alla fyra hörnen så att det blir lite mer trubbigt, eller vad man ska säga. Och när jag vikt in alla fyra hörnen är det bara att vända tillbaka på allt och så är faktiskt pumpan klar. Men jag valde också att måla med svart penna så att den fick ögon och mun och liksom blev lite mer lik en riktig Halloweenpumpa. Och jag hoppas såklart att du gillade den här videon och det finns fler videor med Halloweenpyssel på min kanal som du jättegärna får se. Hejdå!